Alltså de problem som finns idag, det är ju att man inte riktigt, alltså Försäkringskassans handläggare vet ju inte vad som är vanligt förekommande jobb ute på arbetsmarknaden, och därför så blir det ju också väldigt orättvist. Samt att det är väldigt svårt att få sjukpenning idag. Att regelverket har hårdnat. Så mycket bra saker har man ju gjort, men det jag tycker man behöver göra det är att ge ett tydligare regelverk till Försäkringskassan om vad som är enkla förekommande jobb på arbetsmarknaden. Alltså vad är det egentligen? Och så att det ska vara lika för alla. Det är jätteviktigt. De hoten som finns idag om vi ska få en högerledd regering, det är ju att Sverigedemokraterna och Alliansen har ju diskuterat att införa den bortre tidsgränsen igen. Ett annat hot som finns det är att Moderaterna har i sin skuggbudget också lagt in om en andra karensdag som skulle bli då dag 15. Vilket skulle vara ett väldigt hårt slag mot de som är sjukskrivna. Det finns ett uttryck som säger att man måste orka, för att orka vara sjuk så måste man vara frisk. Och jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att vi ska få vara sjuka tills vi är friska helt enkelt. Och vi ska inte behöva utkämpa ett krig för att få igenom vår sjukpenning hos Försäkringskassan.